Hej! Välkomna tillbaka till Gamla Uppsala och till vår tidsmaskin. Den här kan jag åka tillbaka i tiden och hämta hit folk som har levt förr. Vi har ställt in den på vikingatiden. Nu ska vi se vem som hälsar på idag. Nej men hej framtidsmänniska! Hej! Hej. Du ser bekant ut. Ja. Välkommen hit! Tackar, tackar! Vad kul! Vad sysslar du? Den där? Ja. Den hade du inte. Den vill jag ha. Vad vill du ha för den? Det här är mina nycklar. Alltså jag behöver dem för att öppna grejer. Ja, jag vet vad en nyckel är. Det ser inte ut som en nyckel. Men det är ju ett halsband. Så vi kan byta mot ett annat halsband. Bärnsten. Ja, det är jättefint. Men de här behöver jag tyvärr. Så de kan inte byta bort. Ja, okej. Okay. Mm. Men har du något annat? Kanske något som du fick hon är? Jag ser något. Jag ser, du har något i håret. Den vill jag ha. Något från framtiden vill jag ha. Okej, okej. Ja, så du vill betala mig med någon grejer då för att du ska få? Okay. Vi byter. Mm-hmm. Det är det jag gör. Vi byter saker. Okej, så du har bärnstens halsband. Mm. Har du någonting annat? Ja. Ja. Det är vetor som finns. Ja. Här ska du se. Inte alla som har. Här är en spelpjäs i glas. Mm-hmm. Och glaset kommer ända bort ifrån Frankrike. Ah, okej, okay. Så det är lite längre söderut då? Mm-hmm. Det är en spelpjäs till Nefertaffel. Mm-hmm. Okej, okay. Mm-hmm. Ja, den är fin. Har du någonting annat? Mm. Här ska vi se om du har sett förut. Det här är en rund silverbit och den kallas för mynt. Det har jag hört talas om faktiskt. Okej, okay. Ja. Ja, men inte vilket mynt som helst. Jag har vägt det själv. Rent silver, jättemycket silver. Och de här krummelurerna, det talar om en profet från Särkland. Mm. Mm. Men varför har du vägt det? Ja, men det är ingen som bryr sig om krummelurerna. Man kan göra till ett halsband eller sådär, men det är vikten. Okay. Vikten på silvret så man vet hur mycket man får. Men om du ska köpa något som bara är värt lite av vikten, då måste du ha ett mindre mynt, eller? Nej, men då klipper jag i tur. Så det blir två. Ja, ja okej, visst. Men okej, så jag ska välja något av det här. Mm. Ja, så man gillar ju saker som blinkar. Så jag tänker att jag tar något myntet ändå. Förstod det. Så jag speciellt. Får myntet och så ska du få. Då vill jag den. Okej. Mm. Så, varsågod. Jättefint faktiskt. Vad är det för något? Ja, nej, men man kan ha den i håret. Eller så kan man ha den i håret. Så? Ja, eller så, som en brosch kan man ha den. Den ser lite ut som bärnsten, men det... Ja, det här är något vi har i framtiden som kallas för plast. Det är ett väldigt speciellt material. Det är inte så många som har det. Dyrt, va? Ja, jättedyrt. Mm. Jättedyrt. Ovanligt. Ja, väldigt ovanligt. Här ska jag visa upp. Hemma hos dig kommer det vara väldigt, ännu mer ovanligt. Mm. Mm. Det ska jag visa upp för alla i byn. Mm. Jättefint. Men hur har du fått tag på alla de här grejerna som du jag har säljer? Rest. Du har rest mycket, okej. Okay. Jag är handelsresande. Så alla de här sakerna har jag fått tag på olika delar av världen. Jaha, okej. Okay. Så du har... De har bara gett dig det, eller? Nej. Alltså det började med att jag hade så mycket fina saker som jag hade gjort själv hemma på gården. Allt från metallprylar, men framförallt tygbitar som jag hade vävt själv och sådär. Alltså färgat, fina färger. Så det började med att jag åkte upp till Norrland. Och där bytte jag till mig med renhorn och björnhudar. Och sen när jag kom till exempel Särkland så var det inte så många som hade björnhudar. Så då fick jag massor av rika skatter för att byta till med sådana saker. Okej, okej. Mm. Det låter ju väldigt spännande. Så du reser väldigt mycket då. Mm. Men var är du på väg nu? Vad ska du åka nu? Nu ska jag till ett väldigt speciellt ställe. Mm. Jag ska till Vinland. Åh, ser man det? Mm. Det är längre västerut då, eller? Vet inte var Vinland ligger. Man åker mot Island och så ännu längre. Det är jättelångt bort. Nästan ingen har varit där. Okej. Okay. Ja. Det låter ju väldigt speciellt. Lite farligt kanske. Ja, kanske inte ens kommer tillbaka. Men gör jag det så har jag massor av fina. Både saker och berättelser. Ja, vi hoppas ju såklart att du kommer komma tillbaka. Men du ska få sticka iväg nu då så du inte missar skeppet till Vinland. Ja, absolut. Okay. Kul att se tack dig. Så mycket. Hejdå, tack för myntet. Hejdå. Hejdå. Hej.